Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna Filorgas adventskalender och I'm very excited. Den kommer den här jättegulliga necessären i år och jag är mycket taggad. Vad ska man säga? Jag tycker jättemycket om Filorga. Jag har testat ganska mycket. Ja, jag skulle säga att jag har testat ganska mycket. Inte allting, inte alla serier. Filorga har ett väldigt stort sortiment. Mina två favoritserier är Oxygen Glow och Time Filler som jag tycker är skitbra. Men generellt så tycker jag att Filorga har väldigt mycket bra produkter. Den kommer i den här jättegulliga necessären i år, vilket jag tycker är jättesöt. Och sen är det då små söta kartonger här i. Jag har fått den här ifrån Filorga och Scandinavian Cosmetics som sköter som är distributör till Filorga i Sverige. Så jag är jättetacksam över det. Och vill man köpa den så har jag lämnat en reklamlänk redan för videon precis som vanligt. Och vill man bara kika på videon så gör ni bara det. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Jag har öppnat över 70 adventskalendrar i år hittills. Det är det! Och ja, det är väl en bra bit kvar skulle jag säga. Men nu öppnar vi Filorgas adventskalender 2022. I lucka nummer 1 så är det deras Hydra Hyjal Hydrating Plumping Cream. Den är blå. Jag har inte testat den här. Inte alls faktiskt. Plumpande cream. Jag gissar att det här är lite mer av en gel moisturizer. Jajamän, det ser ut att vara. Luktar ingenting sådär som jag känner i alla fall. Men jag är ju lite täppt i näsan fortfarande kanske så. Spännande. 15 ml är en bra storlek på kräm. Det är som sagt typ en halvstorlek, vilket we stand in this house. I think I like it. Spännande, jag har inte testat så jag kan inte svara på det. Kan ju inte testat allt liksom. Det är 24, okej, 24 låg liksom över de andra. I locka nummer 2, väldigt gulliga små kartonger. Som sagt, den här typen av kalender, jag vill säga det igen, jag säger det varje gång nästan, så är det väldigt viktigt att, alltså om man skulle vilja testa märket i sin helhet, man kanske inte vet var man ska börja, vilka serier som passar den och så, det kommer liksom inte vara massa fullstorlekar i den här, utan det är gjort för att testa dig fram för att se vad du vill sedan köpa liksom. Här har vi en favorit, alltså en superfavorit. Det här är Oxygen Glow, alltså så heter serien då, och det är deras Super Perfecting Radiance Cream. Det är en lystergivande, lite mer, ja, mossig konsistens, alltså den är lite whipped i konsistensen. Förlåt, nu du, är hostan, och gör en tre. Nej men lite mer typ, lystergivande, mossig, återfuktande, supertrevlig verkligen. En av mina favoritprodukter, punkt, ifrån Filorga. Filorger. Lucka nummer 3. De är väldigt söta kartongerna. Jag gillade verkligen den här necessären. Den kommer bli asnice sen. Åh, den här är jättetrevlig. Generellt så tycker jag också att Filorga gör väldigt, väldigt bra ögonkrämer. Min favorit är Time Filler, men det här är Optim Ice. Den ser ut som att den är liten, men 4 ml kommer räcka längre än vad ni tror när det kommer till ögonen. En standard, vad ska man säga, en standard ögonkräm är någonstans mellan 10 och 15 ml. Så att det är en bra storlek och man behöver otroligt lite. Väldigt återfuktande och jag vet att den här jobbar väldigt mycket med typ både typ puffet, mörka underögon, återfuktning, hela grejen liksom. Very nice, 3-in-1 eye contour cream. That's really nicely. Här har vi 4:an. Jag hoppas att vi får lite time filler, för att jag älskar time filler. Så jävla nice. I den här, åh, det här har jag pratat om tidigare i kalenderöppningarna. Det här är NCEF Night Mask. NCEF är deras mest corrective och aktiva serie, tror jag. Det är så här multi-correction. Och jag tror inte att jag har testat någonting. Jag kanske har testat någon, du vet, någon mask eller någonting sådär. Men ingenting som jag har något direkt minne av i alla fall. Men det här är en 7 ml night mask i alla fall. Som du, jag tror eftersom den heter night mask så brukar det vara att du kan ha den på över nätterna liksom. So that's what's inside the next one. Så jag vet ingenting om NCEF. Sen har vi en ganska stor i lucka nummer 5. Okej, det är ett hårband. Så jag älskar ju inte sånt här. Alltså jag gör inte det. Det kan vara jag, en person som köper de här kalendrarna, som bara köper de här, kanske tycker att det är roligare. Det här var i alla fall ett sjukt snyggt hårband. Så man ser hur stort det är. Oh, och det är brett ordentligt. Ser ni, jag kan gott och väl trycka åt den här. Oj. För att de brukar vara så jävla små.
jävligt stylish i alla fall. Men hur som helst så älskar inte jag sånt. Men ska det i alla fall vara lite utfyllande kalender, så är det i alla fall bra att det är sånt här som man faktiskt får användning för. Jag använder ju hårband varje dag, så att jag tänker att det är många som gör det, eller skulle kunna tänka sig att göra det ändå liksom. Så I am not super angry. Lucka nummer 6. I lucka nummer 6 har vi fått en scrub och detox. Den tycker jag också om. Det är en exfoliering som ser ut typ först som ett mousse, och sen så formar det. Alltså det blir... ja. Mm. Och det är då en djuprengörande exfoliering. Jättetrevlig, ganska intensiv. Har man mycket problem med blackheads och så, så tror jag att man verkligen kommer tycka om den här. It is really nice. Den kommer i en burk vanligtvis med en spatel, men jag skulle föredra att den är i den här formen, tror jag. För det är lite lättare att plocka upp. Så I like that, that is nice. 7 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
serien som är ny för mig då. Det här är deras Hydrating Plumping Serum. Så det måste vara en återfuktande, plumpande serum helt enkelt. Ingenting, jag vet ingenting mer än så. Hydra Hijal som matchar då dagkrämen. De här är jag jättesugna på att testa. Det känns ju verkligen som någonting för mig. Framförallt dagtid under smink så brukar ju jag verkligen gilla den typen av produkt. Du vet, plumpande, återfuktande, lätta, alltså det här geligare. Så I like that. Och sjukt snygg färg. Älskar ju blått. So that's nice. Var det där 8 eller? Nej, 8 var här. De är ganska små så att det är svårt att se. I nummer 8 så har vi Lift Designer Ultra Lifting Serum. Det är precis vad det låter som. Det är deras typ utslätande och därför också lite plumpande då givetvis. Som ska liksom strama upp ansiktet. Väldigt populärt bland den lite äldre generationen skulle jag säga. Jag har testat, men det är inte riktigt det som jag behöver i min hudvårdsrutin, utan jag behöver återfuktande, lite fetare, rika grejer, speciellt kvällstid då, men annars den där plumpande, återfuktande, typ på dagen. Kul. 9. I lucka nummer 9 så har vi, ja, min favoritserie, Time Filler. Och det här är då deras ögonkräm, ljuvlig ögonkräm. Alltså den är så bra. Den är liksom lite rikare. Och det är verkligen så nice under typ makeup och så. För att den verkligen smoothar ut området och lägger concealern så fint uppe på. Jag skulle inte säga att den trollar bort några rynkor, men den återfuktar och plumpar upp alltså hela underögat så pass bra att jag älskar den. Den är värd varenda krona ifrån förlaget. Så jävla bra. 10. I lucka nummer 10 så är det Skin Unify Intensive Illuminating Even Skin Tone Serum. Det är deras serum som jobbar med att jämna ut hudtonen, jobbar mot pigmenteringar och sånt. Jag undrar om inte det är den här serien. Tyvärr som sagt så står det inte så mycket på de här mini-storlekarna. Men jag tror att det är deras vitamin C-serum, eller? Alltså som har vitamin C. Det känns också det som den heter, Illuminating Even Skin Tone. Jag tror det. Faktiskt. Serum. Men gud, de bara ramlar omkring här på mitt lilla bord. 11. I 11 så har vi Global Repair Eyes och Lips. Multi Revitalizing Eye och Lip Contour Cream. Så att då är det tänkt att man ska ha på alla såna här små fina linjer liksom som man har runt skulle jag tro. Jag har inte testat den här så man ser hur konsistensen är. Ja, den här ska jag nog spara till mig själv. Den är liksom... Det går att lägga över smink också, hörni. Ingen fara. Jag har inte så tjockbas idag. För att jag är så jävla torr. Okej. Okay. Jag ska testa den där. Den där åker direkt på min testa in i badrummet lista. Ska vi se här. 12. Nu kan jag nog lägga den ner lite så här utan att alla åker ner. Ni vill se innehållet. I lucka nummer 12 så är det Time Filler Intensiv som då är deras Wrinkle Multi Correction Serum. Älskar detta serum. Jag vet att det är ett anti-wrinkle, men den passar så bra på min torra hud. Alltså, jag får så fina resultat.
återfuktar, plumpar. Hade jag haft liksom mer synliga linjer så. Jag har ju som sagt mest så här torr. Alltså mina kråksparkar och sånt är väldigt djupa. För att jag är torr. Och jobbar, ni vet ju hur jag pratar. Med hela ansiktet. Så jag har lite såna. Och den här är magnifik alltså. Mm, ljudlig. 14 eller 13 är vi på. Här är något också utfyllnad. Åh, oh, nej. Tråkiga ni är för Lorga. Det här är en sån här, alltså de är hårda nu, men när de blir med vatten på dem så blir det som en liten svamp, du vet, som man kan ta bort saker från ansiktet. Kostar typ 1 krona att göra, på riktigt 1 krona. Lite tråkigt, tycker jag. Men vi får se. Den här verkar vara lite större och lite tyngre, så det blir vi ju glada av. Lucka nummer 14 är väl micellärvatten kanske då? Ja. Det är Solution Micellär. Och det är för både rengöring och sminkborttagning. Ansikte och ögon. Micellärvatten. Jag tycker att det är ett bra micellärvatten. Grejen med micellärvatten är att det inte är min favoritkategori. Det finns några micellärvatten som jag tycker sticker ut. Och jag tycker att Filorgas är väldigt, väldigt bra. Men jag tycker inte att micellärvatten är någonting som man ska använda varje dag. Utan när man inte har tillgång till exempel rinnande vatten. Eller, ja men du vet. Man är sängliggande eller har svårt att ta sig till badrum och typ sådär. Men du vet, så. Då är det ett superfint alternativ. Men har man möjlighet och så att gå till kranen och tvätta ansiktet vanligt. Då tycker jag att det är ett bättre alternativ. Med det sagt så tycker jag att Filorgas är ett av de bättre micellärvattnena. Faktiskt. 15. I 15 så har vi Oxygen Glow. Vi har deras Oxygen Glow Mask. Den här pratade jag om på min Instagram bara här i dagarna nu. Superfin, lystergivande mask. Ljuvlig. Superfin. Really like. Gillar mycket från Filorga alltså. Nu ska vi se här. Åh nej. Ja, den landade ju i alla fall där den skulle. Det var mycket svårare än vad man tror. Vad sa jag nu då? 16 var jag på, förlåt. Visst är jag. Jag försökte i alla fall, hörni. I 16 så har vi deras NCF Reverse Eyes. Återigen då, typ inte testat något från NCEF-serien. Så kan man inte säga någonting. Men ögonkräm igen. Och de är verkligen kända för Lorga för sina bra ögonkrämer. Så det är ju ingen chock att det är med. 17. Stackars necessär. I 17 så är det... Vi har fått en ganska stor Time Filler 5XP. Det är alltså deras Correction Cream i Time Filler-serien då. Alltså det är krämen helt enkelt. Och den här är ganska stor. 15 mil, precis som den där blåa första. Jag tycker jättemycket om, som sagt, Time Filler-serien. Jag tycker att det är en ljuvlig serie. 18. Men snälla, kan jag bara få... Kan du inte bara samarbeta lite? Snälla lilla necessär. Jättefin dock. Perfekt storlek. I den här så är det NCEF Intensiv Multi Correction Serum. Fick vi inte den innan eller? Vad fick vi förut då? Nej, Night Masken var den första vi fick, ja. Kan inte säga något då, I'm sorry. Men väldigt populär. Onekligen också, eftersom de har det med i kalendern. Så är det ju någonting som brukar gå hem hos folk liksom. 19. Där har vi också en större kräm. Sleep och lift är också bra. Det här är den enda ur lifting-serien, eller vad man ska säga, som jag har testat någon, i någon större utsträckning. Och det här är en, den är ganska rik nattkräm som då ska hjälpa till att verkligen lyfta ansiktet. Jag vet inte, jag har inte riktigt den problematiken som sagt, så det är svårt för mig att säga om det funkar. Men jag har verkligen gillat den, den är återfuktande och rik utan att vara fet. So I like it. 20. Jag tar ut 21 också, slipper jag slåss 2 gånger i rad. I 20 så har vi NCEF Reverse Cream. Så vi har fått serumet, ögonkrämen, dagkrämen och nattmasken i NCEF-serien. Kul om man vill testa den liksom. Och sen har vi fått Oxygen Glow Eyes. Jag har testat den här, men inte lika mycket som Time Filler och Optimize. Men den... Får också stanna hos Maggisen. Älskar att testa ögonkrämer. Det är ju en sån här grej som jag tycker om. Väldigt få ögonkrämer. Alltså jag kan nog räkna antalet ögonkrämer som jag skulle betala fullpris för på en hand. Och det är väldigt ovanligt. Jag har i regel ganska mycket favoriter i varje kategori. Men inte ögonkrämer, alltså det är svårt. Ska göra någonting också. Alltså det ska vara skillnad liksom. Mm.
22, 23 och 24 kvar då. Och i 22, men snälla, så är det en Time Filler Night. Och det är ju då nattkrämen, återigen, love it, really, really glad att det är de som är relativt stora storlekar. De ska jag absolut behålla och ha med mig när jag reser och så. Jag brukar ju spara mina absoluta favoriter och så jag kan ha med mig när jag är iväg och jobbar och lite så. Lovely. Sen har vi 23 och i näst sista luckan så är det misomasken. Det är en lystergivande ansiktsmask. Väldigt populär. Jag tror vi har fått 3 eller 4 i år i kalendrarna generellt. Ja, oh, super, super fin mask även det liksom. I like it. Och i sista luckan nu då, den här är lite större. Jag är taggad, jag undrar vad det är den här. Har de lyssnat? Nej! Man får aldrig göra så. Jag tänkte att vi skulle få typ så här, jag vet inte, fransserumet. Eller typ en, jag vet inte. Man får aldrig göra så. Är det någonting, min största pet peeve i alla kalendrar, vid alla tillfällen, så är det ju när sista luckan är något tråkigt eller dåligt. Och en maskpensel är egentligen varken tråkigt eller dåligt. Men i sista luckan när jag tänker typ så här, nu jävlar ska Filorga dreja lite. Det tänker Filorga inte göra. Alltså jag tycker att den här är trevlig. Så jag har ju öppnat Filorgas kalendrar förut. Jag gillar mycket bättre necessär utformningen. Jättebra, superfin. Den här tror jag verkligen att jag kommer behålla. För det är en jättebra storlek också. Jag gillar också att den är lite så här i tyg. Så att den är lätt att fylla och man kan trycka ut kanterna lite så. Jag var jättesugen på Filorga, absolut. Det är ingen superkalender, det är inte det. Jag tror inte heller ärligt talat att Filorga satsar på att vara en superkalender. Det här är för jättetrogna Filorga-kunder eller människor som jättegärna vill testa Filorga. Och that is all I have to say about that. Superfin kalender ändå, måste jag ändå säga, utseendemässigt, allt så. Tack för att jag fick den utav er, Filorga. Och tack för att ni tittar på den här videon allihopa. Så syns vi igen i min nästa video. Och bye.